Det finns mycket felaktig information på nätet om flaggning. Vad man hissar, när man hissar och hur man viker till exempel. Nu tänkte jag visa hur man ska göra. Först lite grann om hur den svenska flaggan ser ut. Det vet du redan kanske du tänker, men du kanske känner igen en svensk flagga. Men kan du de riktiga måtten? En svensk flagga ska ha proportionerna 10x16. Det är alltså inte måtten utan proportionerna. Har du en meter hög flagga så ska den vara 1,60 lång. Har du en 2 meter hög flagga så ska den vara 3,20. Har du en flagga som är 1,20 hög så ska den vara, det får du räkna ut själv i så fall. Flaggans mått är alltså 10x16 och proportionerna, om man tittar på hur stort korset ska vara i förhållande till det blå fältet, så är det, om du tar i höjdled, är det 4, 2, 4. Alltså 10 hög, 4 stycken enheter för det respektive blå fält och 2 för det gula. Andra ledden som du har på flaggan är 5, 2, 9. Första blå fältet uppe till vänster ska alltså vara 5 enheter, gula korset 2 enheter och den sista längden ska vara 9. Så då är vi då inne på färgen på flaggan. Om man ska titta på de gamla reglerna så står det att den blå färgen ska vara ljust mellanblå och den gula färgen ska vara guldgul. Jag läste någonstans att den gula färgen skulle vara som du tittar på guld genom ett smörpapper. Det där är ju inga exakta grejer. Det finns färgkoder. Så ska du måla en svensk flagga så kan du beställa färger efter de här färgkoderna för att få precis rätt färger. Som privatperson behöver du bara bekymra dig om den vanliga svenska flaggan. Sen finns ju också den tretungade flaggan som används av Försvarsmakten och de kungliga slotten. Kungen har en egen flagga, en tretungad flagga med det stora riksvapnet i mitten. Och den vajar över kungliga slottet när kungen är i skick att vara statschef över landet. Det vill säga när han inte är utomlands eller något sånt. Vi har 17 återkommande flaggdagar i Sverige. Dessutom så flaggar man den dag som det är riksdagsval. Som privatperson kan du också flagga på andra dagar som födelsedagar eller när du tycker att det finns någonting att fira. Sen till en personlig åsikt. Hade jag fått bestämma så hade det varit midsommardagen som var Sveriges nationaldag. Jag tycker att midsommarhelgen är den svenskaste av alla högtider. Och hade vi haft midsommardagen som nationaldag, den är ju redan flaggdag, så hade vi fått behålla pingsthelgen som en 3-dagars helg. Det hade jag gillat. Dessutom brukar man flagga på halv stång när någon har avlidit. Då flaggar man på dödsdagen eller dagen efter samt under begravningsdagen. Halv stång är lite vilseledande. Vad man gör är att du hissar upp flaggan i topp och sen hissar ner den till en tredjedel av stången. På begravningsdagen så hissar man flaggan på halv stång på morgonen och efter begravningen, när begravningen är klar, så hissar man upp flaggan i topp. Sen kan man välja om du vill ha flaggan hängande resten av dagen eller om du vill ta ner den direkt. Och som ett litet tillägg, det är bara flaggan som hissas på halvstång. Aldrig vimplar eller företagsflaggor eller något sånt. Men när ska flaggan vara hissad? Från och med mars till och med oktober så hissar man flaggan klockan 8 på morgonen och tar ner den vid solnedgången. Men alltid senast klockan 9, klockan 21. Under vintermånaderna, november till och med februari, så hissar man flaggan klockan 9 och tar ner den vid solnedgången. Dock senast klockan 21, men det är ju inte aktuellt vintertid. Men man flaggar ju inte varje dag och en naken flaggstång är ju lite tråkig. Så många som jag använder en vimpel under stora delar av året. En vimpel kan du ha hissad dygnet runt utan att bryta mot traditionerna och det ser lite trevligt ut och visar att det bor någon på platsen. En vimpel ska vara blå och gul och en tredjedel så lång som flaggstången är hög. Den blå sidan upp om någon har missförstått detta. En del använder också en korsvimpel i flaggstången. Det kommer jag aldrig att göra. Det är inte förbjudet,
Men den saknar helt och hållet tradition och historik, utan är ett modernt påhitt som tydligen säljer bra. Men jag kommer aldrig att använda det. Riksarkivet, som håller koll på den svenska heraldiken med symboler och så vidare, avråder också från att använda en korsvimpel, eftersom det är en helt meningslös symbol som inte betyder något, har ingenting med Sverige att göra. Den svenska flaggan ska aldrig vidröra marken. Det har inte bara med dess värde som symbol att göra, utan rent praktiskt. Den ska inte bli skitig. Du vill inte hissa en skitig eller trasig flagga. En skitig flagga ska du tvätta, och det är sällan det finns några tvättråd på flaggorna. Är flaggan trasig eller urblekt så ska den brännas. Den ska inte slängas i soporna. När man viker flaggan så finns det ett par olika varianter, och själva grundidén är att det gula ska inte synas när flaggan är uppvikt. Det har inte bara med traditionen att göra, utan en rent praktisk grej, att det gula är ju lättast eller mest utsatt för att bli smutsigt. Så därför ska man försöka se till att inte det syns någonstans. Första alternativet som många visar, det är att vika den i 4 delar. Du tar den i mitten, jämkar de delarna. Sen viker man upp först den ena delen så. Och sen den andra delen på den sidan. Sen så sträcker man upp den. Och så går man upp och möts så. Om du håller den där och så viker man upp den här på den delen så. Och så har man flaggan hopvikt. Jag gillar inte den här vikningen, eftersom det betyder att hela den längsgående balken med gult fält blir synligt på sidan. Så jag föredrar istället den tredelade vikningen. Så, vi kör igen. Då gör man så att man fäller ner flaggan över så. Sen lyfter upp på andra sidan och så jämkar man så att delarna blir lika långa. Då kommer alltså det långa gula fältet inne i flaggan. Sen går man upp och möts. Så. Och så tar man den en gång till på den ledden, så att man får det gula fältet på det här sättet. Och sen så viker man ihop den. Det blir ju inte helt, det är svårt att vika den så att inte gula syns någonstans. Men nu är det bara tvärsektionen på korset som syns, och det är mycket mindre gult synligt. Därför tycker jag att det här är den snyggare varianten. Nu tänker du kanske att vi lever i ett fritt land. Jag använder flaggan som jag vill, och det får du göra. Men tänker du att det inte finns några flaggpoliser? I beg to differ. Det finns lika många flaggpoliser som det finns språkpoliser. Och jag föredrar att använda flaggan på ett historiskt rätt sätt. Tack så mycket för att du tittade. Vi ses snart igen.